Men jag vill tacka dig så mycket. Åh, Maisie! Kom igen nu med. Maisie, passa Maisie. Maisie, jag bara... Maisie! Men så du är så jävla där, jag ska steka sönder. Gamme! Ta ner honom! Yes! Inte skada. Yes, han blir aldrig skadad. Han blir aldrig skadad. Ta med sig. Han blir aldrig skadad. Mässan och uthållet. Nej, jag fick inte vara målvakten. Jag leder med 5-0, bara så du vet. Jag tänkte skicka den i huvudet på honom. Kom igen Messi, ja du är snabbare, bra Messi. Jag har arslet på dig. Jag hade boll, skrev Danne till mamma. Jag är så jävla lite snabbare. Jag tänker inte, jag tänker. Du fällde mig! Jävla anus! Till jag har bollen, och så släker jag. Aj, sluta headshotta min mål! Jag tycker fan jag gör det igen. Nej, Messi är skadad! Nej, kolla här! Bra matte! Get down, son of a bitch! Oj, nej, kitta, kick! Solid defending. Han shoots. Han har jävla hörna. Skjut då! Jag är för kär. Jag fintar av. Jag passar av dig. Vi springer och försöker lita på vad vi kan. Inte. Yes. Robin, hur kubbar man ut med målvakten? Great work to win the ball. Ha! What will he do? Jävla... Nej! Jaha, jag fan! It's still right! Messi missas! Han är skadad fast han kör ändå. Well, han har inte skadat. Yeah, han kör! Då är det inget fara. Så länge han inte blir utburen. Matte, du måste göra så mycket utburen. Okej, då måste han tackla ner Messi 10 gånger till. Vad gör han? Yeah. Vad gör du? Fuck you, Ibra! Fuck you! Ta lugn med ditt jävla finger. Daniel Anderson. This time challenge. Ja, nej, det är Ibra! Fan, Ibra blir nedtecklad. Rött! Rött på Daniel Anderson. Man får skjuta på mig. Reckless challenge. There are a few options available here. Här står jag. Jag är fri. Oh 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 oh. Åh, jag gjorde en dubbelfällning! Nu jävlar. Nej! Vad är målområdet? Fail.
Men du hade alla dina jävla spel. Han tog beslut väl. Kom igen där, kom igen där. Ja, men jag kan inte hitta min jävla gubbe. Han är på väg, jag ser honom. Kommer där. Åh, fan vad fint. Skills. Jag tycker om det då. Fuck you. You are a motherfucker. Gonna fight me. Drift one in. I did it. I did it. Nu kollar vi. Ja, du skjuter på mitt ben. Det var som att du ville dribbla. Kolla. Oj. Målet rör sig inte. Så han är så jävla dålig. Han är en jävla mupp. Nu ska jag göra det. Fejer målvakten! Tänk om målet blir skadad. Fan vad skulle hända då? De bär ut målet och tar in andra målet. Fan, du ska fälla den också. Så har ingen målvakt kvar. Jävla homo! Är det miss? Tungt skott. Ibrahimovic. Fuck, there'll be two additional minutes tacked on. Do you think it's a problem with that? Funny, Ibrahimovic. Jag har faktiskt sett att jag har Yay, kul lag! Jag stekte det flera gånger. Ja, verkligen.